Nu så är det bara håll käften Andrias. Och börjar lägga bread on ägga. Armageddon. Wormnet var det? I Petersson var bredas till hatt. Hjälte. Wait, vet jag si. Börjar den nej det har matchi? Nej, jag kan prova det. All right. Hey, let's see. Det är bara 4 spel, eller hostet spel. Nej, bra. Det är man inte kort det. Jag ånger det om Carly. Okej, onkel kom akkurna. Ja. Ja. Andrias, kom jag sen digger. Headset ner om Ready up. Nej. Minst det är häsfer så. Ja. Simon. Jag tror vi alltid glömmer med det där. Du på. Tack så mycket. Okej, Andreas. Ja, Du och är inte själv man. Börja nu till det är för lycka i att tänka Jose. För jag var signer. Fuck, jag var signer. Jag tackar för trenden Jose, jag menar hus. Nu har vi tänka perna till. Och så är kötlar ricka. Inte det viktiga bärna. Hanta peran. Man ser. En av fett mus nu. Ha? Jag vet inte allt. Oh my god, Levi. Baby. Nej, jag sa också att det låta Spæla det. Equals till page down. Nästan. Han ska skåla. Väldigt gott, ja. Inte för en öppen. Montage! Ja. Jag ner det montage. Är det klart då? Är det klart då? Var det Space i glatt spel? Ja, Space. Okej. So you can do it. Yeah. No. Levi. You could be toast. This is a man. Från Navi. Samuel. Skill någon. Och styr skill någon. Skjuter på space. Hoppar efter. Och backspace. But what does backflip? Do you feel lucky? Fuck. Do you? Yes. Well, do you? Yes. Ja, ska jag vidare? Fuck is prylar nu är helt lustlig. Ja, ja. Jag faktiskt här var en av mina nu. Helvetes. Fuck. Oh my god, dude. Steinda. Hej Sexton. Han var inte helt här. Okej. Nej. Fabulous. Mr. Fabulous. Nej, Vad säger man där? Fabulous? Wait, är du en götar, Andrias? No. Är du götar? Kan du mat götan, ja? Suräppla Jakob. Jo, crazy. Hej Levi. Hej. Jag ska göra det här, Andrias. Okej. Det Vill du köpa för swimmingtour? Ja. Nej, inte gott nog. Kan jag läsa Burger King? Jag har alltid inte det för dig. Nej, det ska du dricka. Det skadar vi i baseballbat. Ja. Ska man det Ett kamikaze är rigga flawlessly. Ja. På banan Esbern. Jag släpper ner. Nej, jag tar en brownie. Nej! Och ett SLR. Och ett SL, ja. Jag ska spotta mig, annars är han bara inte stackare salmon med. Jag måste vara sånt där. Nej, jag kan känna upp det säkert. Jag ska göra det. Jag vill göra sånt där. Fancy. Ja. Fancy. Be an axe! With my trusty axe. Det som jag hatar vi har såna här vapen nu. Okidoki.
It works through there. Hvis man står for tatteri, så rakk man på pumper. Det er saker. Rakk det själver? Rakk det själver? Nei, man rakk bare pumper. Jeg tror ikke det som skulle være. Station delivery. Altså, Sims-punkter, jeg vet ikke. Oh, yay! Mortar! Woo! Kan være det vers. Prøva! Ja, for å si det som det er Levi, det er ikke løy at du ikke minnes hva det var. Skal si at han var da. I'm sorry. Prøva! Nei, det er våpen som man aldri bruker. Nei, Andrias, jeg har vint. You have the wind with me. Det er riktig, Damn it. Jeg sier ikke galt. As a brownie dager. Altså, nei, Levi, jeg vet ikke hva du kan gjøre. Kamikaze. Ja, det er faktisk veldig godt sted at gjøre, så det er ikke fyra sen. Jeg vet ikke hva jeg bruker til alt bruker. Hvis du rekker link eisene. Bruk vind, det er bug pop. Jeg bruker ikke vind. I don't have the wind with me. Du er ikke jetpack, Andrias, er du ikke the wind waker? Nei. Hvis det var links, Windbreaker. hvis det var links av tur, så har jeg sagt at jeg gjør ikke. Ja. Cool. Og bare nå, vi spiller bare ved Símun. Nei, 4. Ja. Åh, Jenny. Det er bare fyra. Good night. Så awesome. Seriøst, Andrias? Jeg var ikke en mann her. Nå traff trutcher, det går. Ja, det er alltid etter at det er verst, Andrias. Hei, metafat! Her kommer Tetris-sangeren. Jeg har faktisk ikke gjort. Jeg hører Tetris. No, hero of time, what are you gonna do? Die. I'm gonna take my time and die. Klarer du, Robert? Ja. Esbern, poka Levi nere i minne. Shit. Vad är det för själv, Irena? Jeg er for tenke på det. Jeg kan løp, det er det først. Jeg hører det ikke. Nei, det er Esbern B med Janne da. Son of a bitch. Símun. I'm gonna get you. I did. Double kill. Egg face. Special delivery. Hey. Hey, Levi, vi nej! Hej Fabboskus. Varsågod. Här är grind. Det er grint i kveld, ja. Färg grind. Fuck. Hok. Ja. Grinten är väck Ja. Jeg slapp vekk i vatten nå. Okej, kosucheg. Det är förnuftigast. Dynamitt? Vet jag vet ett go idéer. Jag huxar inte något nytt. Men Jeg tror vind. You have the wind with... Oh. ja, det verkar som en god idé Arne gör då. Men vi är chat cykel upp. Fuck. Eller? Oh! Andrias larmar som next. Det var de skylta. Okay. Gammal shit bastard. Du er ikke mynden videre helt før. Jeg løt til det, men ikke nek. Ja, det brukar bare akkurat kjip. Det er kjip. Du skal så en av altså. Kanskje. Ska det bra? Är det dick va? Ja, det var. No? Okej. Det er så vant med at det ikke nok som... Det er alltid mer skjut. Jag vill ha linjen som mina, men det fel jag har på. Det er just... Det er så OP. nei. OP. Jag borde ha fotboll. Right there resolution look short.
Hackar faktiskt, eller inte. Jag måste finna headset. Ja, det är nog faktiskt vi att det är helt av fra Jylland. Jag vill helst få en montage-skott. Nej, monster som en fälla på oss. Åh, det är mer montage där. Nej, det var sure. Jag var inte svinkig. Det är alla bara... Jag startar det montage. Hej, jag har alltid klarat av Dragon Punch, Levi. Hvis du Eva så klart oss kurser i Takasi. Jag vet inte slätt jag ska göra. Okej, Levi. Okej. Jag får inte... Alltså det... Jag vet inte. Det är pil. Det är pil. I do what I want! Whatever. Okay, Andrias, okay? Taste your own medicine, Andrias. Oh. Snap. Men tack, Bob. Watch this. Yeah. Montage. Alltså var den är... Det är så semi-montage ting. Jag tar en glädje som drar ton ner. Okej? Burger Kings. Är allt vi sett utan någon navne? Nej, inte för buskus. Uppskanna grannar. Här är Metapod. Och... Nej, Esbern har ju en... Donkey Draw. Símun är rätt truttig rätt. Ja. Jag ska vi alltid ignorera Símun. Vi blir att jag ignorerar mig, men så här blir det väl... Jag ser på det, seriöst. Vi dräpar det. Jag tror att han dräpar. Ja, är det dark side of the moon. Man ignorerar också ofta att det är dark side of the moon. Nå! Montage! Hej! Hej, helt klar att jag... You know. Är inte du glad av poke? Pröva. Det är som en men... Pröva. Han ska klöja så länge det gör. Ni satt väck. Esbern. Oh my god. Well, Good to be you. alltså... Vi kunde gått vara viner hvis du pokar med. Vi kunde gått. Ännu mera... Mera vin. Kom! Vänni! Allt jag pokar är mer effektivt. Nej, det är benchfest när lilla pickstonen är. Hej, Ja, helt det är inte Jack Nash. Du? Jo, det är värre. Det här luftla. Ja. Jag vet inte, Levi, du vet det. Ja, men han ska börja en loopshot. Spännande. Yeah. Yeah! Montage! Montage! You beat that! Också, Sen dead eller down? Jag vet inte. Jag har bara en efter. Esbern spar, Levi, Ryan. Har indisk musik där, Andrias? Så Spæla. Six indisk porn eller shit. Spæla. Så. Spæla som är friends, ja, okej? Ja, det är inte skulle det look special. Ja. Vi kanske inte... Det är taktiskt hållat där. No! Tumsa. Nej, går det Står där? du på med att det är hållet för att göra som Andrias stäpper. Hej, var så god. Får får så ner som man skruvar sig. Ja? Screw life. Eller fischer lycka, jag vet, men... Akkurat. Nej! Alltså så nervant. Jag haltar till tog att det för det. Jag haltar till. Det är så OP. OP! Nej, jag ska gärna sätta Esbern. Nu då sen tur. Nästa turen att den Andrias, det ska vara O.P. Johnson. O.P. Johnson. Jag känner ju inte. Jag glömde som ni. Nå! It's just marriage.
Jag ska att jag göra ett liv som har OP Johnson. Haha, pröva nu och bruk fire punch. Don't, OP Johnson. Fuck OP Johnson. Kamikaze, jag tar inte gångat. Jag vet, OP Johnson är min nya leader guy. don't know Oh, what shit. Dick a hole. Är det att se hur Simon? Bitch stole my style, yo. Ja. Nej, jag lär för att Simon. When in doubt, dig a hole. Yeah. Words of wisdom. It's a wisdom to be. Jag vet inte. Ja, det är kassen för att göra sån vinnerspel. Kanske hon då. Ja, hur snäckar miner börjar man vid? En av mina tur nu. Mario 2 nu. Ja, jag tror inte jag min. Jag hoppas att det är för att jag som är vinner spelet. Man on a road! No! Worm on a road. Så snyggt, det är nice att köra Worm Show till att det hörs på Andrias. Ja? Ja. Åh nej! Okej, jag ser inte för extremt det där. Worth it. Ja, det där. No! Better bullet. Mr. Captain. Jag menar That's a Bacon. shot här med. Va? Nej, jag känner man. This will Ja, be det- the day you Det är helt i armen på den. that you all almost killed Captain Bacon. Nej! Jag slagit This is the day you almost killed I'm tired. Bacon. så heldig. Captain Bacon dog jag akkurat tid. The day you almost killed Captain Bacon. Tid. No! Levi. Livkassan! Fuck all y'all. Ja? Tack för svårt. Why? Okay. Go with that. Yeah. Vatten, du kör det? Du tog på den där kassan. Jag vet. Ja, nu får man druk nu. Jag är glad för den efter mer. Jag vet. Vad ska jag göra med mer? Okej. Finna. På en mörkast eller nej. Ja, du är in okej. Jag vet inte. Ah, snap. Jag var faktiskt började för det va, men det var släkt planen jag var. Det är den på den inte. Bye då ja. Men det där inte jag hört. Shit, det häftigt självan. Så att du har en plan som måste committa till den, okej? Jag vet, det tar inte bara konsekvenserna här. Nej, men jag har faktiskt kunnat överleva. Men jag har ju lagt planen av det. Så. Vad plan? Ja, nu kommer jag säga att finish the job. Carrot jumper. Carrot jumper. Han har skottkasta. Det kommer en grävstein och kommer nu. Äntligen. Woo! Ja, jag får göra grävstein ner här. Minnet är Han så. loster. Det tog in grävsteinen nästa Game over. Ja. Esbern vinner. Yes, I can. Fredag spelade Crash på den här början. Ja, det kanske är. Allt ice crash jag back.